Esa es la cosa. Du tar på den här gröna lampan när man tittar, kommer den lysa upp ännu mer. Jag ser de här gröna lamporna där ute, kom in. Kom in och ta på dem. Kommer jag ut till dig här? Vare sig du vill eller inte. Om det är finns pengar.
du här ute. Kom och ta på de här gröna lamporna. Ja, jag känner att det är gott. Om det är här inne, kom ut till oss istället. Gick du ut här nu?